Hallå allihop. Jag undrar vad kan den här kabeln vara till? Det är en vit kabel med en USB-plopp i ena ändan. Och andra ändan har en annan plopp. Jag ska se. Här har vi den. Det är en liten sån här rund jävel. Så, nu ser ni kanske bättre. En liten rund kontakt. Sen har jag hittat nätverkskabel idag också. Men den här, han kanske kan passa min GPS. Men vad är han till att börja med? Någonting måste han ju vara till liksom. Möjligtvis iPod eller något dylikt. Ja. Hoppas jag får svar i tråden sen.